I den här videon så tänkte jag visa hur man tillverkar ett retweet-nätverk utav data som man har samlat in från Twitter med hjälp av programmet Tags. Och den grundläggande principen i ett retweet-nätverk är att man letar efter Twitter-meddelanden som vi kan rita så här. Som är populära, det vill säga att de återtweetas utav många andra användare i en viss hashtag eller i ett visst sökbegrepp. Och om vi låter säga att det här är det första Twitter-meddelandet här, det ursprungliga. Någon skriver någonting på Twitter. Så varje gång som någon retweetar detta, till exempel den här personen och den här personen, så kan man visualisera det som ett riktat nätverk. Och för att göra det här mer visuellt tydligt så kan varje gång som någon gör en retweet av en annans Twitter-meddelande så kan man göra så att den här blir större och större och större. Så det som man kommer då hitta om man tar till exempel en annan tweet här borta som blir retweetad av andra användare så kan man så att säga skapa olika storlekar i ett större nätverk. Och på så sätt så kan man hitta inflytelserika Twitter-konton i en större mängd data. Om vi kan låtsas att vi har 1000 eller 10 000 olika meddelanden i vår datamängd så kan vi sakta men säkert rita fram ett nätverk med inflytelserika konton ur en större mängd. Det finns givetvis andra sätt att hitta den här typen av inflytelserika twittrare, men ibland så kan det också vara ytterligare fördelar med att ha den här approachen. För man kan tänka sig att det finns vissa konton i ett stort flöde av Twitter-meddelanden som attraherar olika användare genom som retweetar. Och på så sätt så kan man se att till exempel den här tweeten här borta, det här kontot, attraherade de här tre användarna. Och här borta så attraherades andra användare utav det här ursprungliga Twitter-meddelandet. På så sätt så kan man också studera hur olika subcommunities eller subgemenskaper blir del utav ett större nätverk. Vi går över till datorn och så testar vi att göra detta med lite digitala verktyg. Okej, så här har jag redan laddat ner data med hjälp av tags och som ni ser här så har jag använt mig utav hashtaggen SVPoll och det här är en av de största hashtagsen i Sverige för politisk diskussion och jag har bara tagit ett litet snapshot utav den här konversationen för den här videon och jag har gjort en tidigare video som jag länkar här nedanför om ni inte vet hur man använder tags. Men om vi tittar på resultaten här så ser vi att jag har fått tag på ett antal Twitter-meddelanden. Vi kan se hur många det är genom att scrolla ner en bit här. Vi är på 300. Jag har för mig att det är ungefär 2000 Twitter-meddelanden. Ännu mer än så till och med. Och det som vi är intresserad av för att skapa ett retweet-nätverk, det är precis när en användare retweetar en annan användare. Då det är grunden för den här relationen som vi vill titta på. Vi kan göra så här att vi förstorar det här lite så kan vi gå in lite närmare. Så till exempel i det här fallet då så ser vi hur gluggen 777 skriver RT mellanslag till Spiderbeam. Jag visste det. Hashtag SVPoll. Det här är så att säga en relation mellan en nod och en annan nod. Och man kan då säga att gluggen riktar någon form av uppmärksamhet mot Spiderbeam. På samma sätt har vi här Lidingö Hulken gör en RT Sagros Hama. Så det som vi behöver extrahera ur den här datamängden är egentligen den här from user. De här vill vi ha på vårt nätverk och sedan allting som följer efter RT. Eller inte allting utan det användarnamn som följer efter RT. RT mellanslag snabel A och här. Och då har vi den informationen som vi behöver för att studera retweets. Det här kan man göra på lite olika sätt, man kan göra det manuellt, men jag har tillverkat ett litet program för detta, att konvertera från
ett kalkyldokument som vi har i Tags och till att skapa ett sånt här retweet-nätverk. Så för att använda det här verktyget som jag har skapat så tar man arkiv och sedan så tar vi och laddar ner detta som en CSV-fil. Sådär, den heter kopia av Tags och vi kan ta fram den och sen kan vi ta och lägga den på skrivbordet. Och sedan så kan vi bara döpa om den till svpoll.csv. Jag lägger den här länken i kommentarerna senare, men jag har lagt den här. Och det är en väldigt enkelt litet program här. Som det enda det gör är att läsa den här CSV-filen som ni har laddat ner och konvertera det till en nätverksfil som vi kan öppna i Giphy genom att bara länka samman användarnamn och RT och nästa användarnamn. Så jag väljer en fil. Det här programmet är inte särskilt genomtänkt, men det är hyfsat lätt använt. Vi tar sedan och går till mitt skrivbord som jag hittar där och sedan så heter den svpoll.csv. Öppna den och sen så klickar man ladda upp och nu så arbetar den lite och givetvis så kraschade detta. Så då får jag ta och göra om det. Så när vi har gått till den här länken så kan vi ta och välja den här filen. Och den ligger på skrivbordet och heter svpoll.csv. Och sen så klickar vi på Open. Och sedan klickar vi på Ladda upp. Och då så kommer den här upp. Nätverksfilen kan laddas ner här. Och vi högerklickar och så tar vi Spara som. Och vi kan lägga den också på skrivbordet. Save. Sen är vi färdiga här så vi kan istället gå och öppna Giphy. Och det heter den inte alls det. Ni ser här att den får ett konstigt filnamn här som heter 150773. Så då kan vi gå till Giphy och sen så öppnar vi den här. Då säger den att den har i den här datamängden som hittat 1015 noder och 1522 edges. Och vi öppnar upp denna och som vanligt så tar vi och kör på overview här. Oj, nu hamnar den på en annan skärm. En Force Atlas 2-algoritmen, inte den utan den. Och vi kör den. Och då börjar det hända saker här. Vi sätter på lite starkare gravitation och ökar upp storleken här så att den förstoras. Och då börjar vi se att det klustrar sig lite grann här. De här punkterna som har många edges till sig har fått många retweets och de här kontona kan då vara speciellt intressanta. För att göra dem större så tar vi och rankar dem baserat på in degree, alltså de får inkommande. Och vi kan säga att de kan bli upp till 100 storlekar. Så då har vi skapat ett in degree-nätverk där storleken bestäms av hur många retweets ett visst Twitter-meddelande får. När vi har gjort det så kan vi också se vilka communities vi kan hitta eller vilka gemenskaper, alltså färglägga den här bilden utefter vilka som retweetar varandra. Och vi kan då ta och ranka dessa efter modularity class baserat på, eller vi kan partition dem på modularity class. Och då får vi lite olika färger här. Och då ser vi att den här Twitter-meddelandet och den här tweeten och den här tweeten har så att säga, man får samma färg som de som ligger nära. Om vi gör så här att vi sätter på de här så ser vi att till exempel det här kontot här, Medborgerlig samling, får väldigt många retweets. Och vi kan gå över till preview-fönstret här. Och så får vi en lite tydligare bild. Visa labels.
Och då ser vi ganska snabbt här, och detta är bara ett utsnitt, det här är under en väldigt kort period. SVPOL innehåller jättemycket data, så att den här bilden förändras väldigt mycket. Det är mest för ett exempel, och det resultatet som vi får här är inte nödvändigtvis representativt för hur den här hashtaggen i vanliga fall ser ut. Det är bara att den innehåller väldigt mycket data. Så här ser vi till exempel hur Twitterkontot Medborgerlig Samling får väldigt många retweets. Och det är alla de här blåa kontona. Vi ser hur Roger Sahlström, tror jag han heter, han är skribent på Avpixlat, får många retweets. Och om vi går lite åt sidan här så kan vi också se hur olika konton här attraherar andra användare. Till exempel kring Katarina Januschs konto här så ser vi att det får genast väldigt många retweets. Så på så sätt så kan man ganska snabbt hitta i ett större flöde, och här är det ungefär 1000 Twitterkonton, så kan man hitta de som verkar ha ett stort inflytande på en viss hashtag eller en viss diskussion.